Stefan Lindström heter jag, Wiling Stefan. Det är jag som är med och lägger stråket som ni hör i bakgrunden på och beställa Winter Pride-låten 2021, Light It Up. Och vad säger du om det? Jo, det är jättekul att få med och spela på den låten och vara en del av det här projektet. Och tillsammans dela budskapet Love Melts Ice. Glöm inte det. Väldigt bra slogan faktiskt. Och jag vill önska alla en jättetrevlig upplevelse av Winter Pride i Lillehammer i Norge 2021. Och jag önskar också givetvis ett bättre 2021 än vad 2020 var. Och med det sagt så vill jag tacka för mig. Och glöm inte, Love Melts Ice.